kastade gryningen utanför Nidarosdomen i Trondheim. Det här är ju kröningskyrkan för alla dessa kungar. Kung Olav Haraldsson, en god man, kanoniserades av påven. Och han vilar här under, byggdes ett kapell på den tiden. Och sen kom ju den här kyrkan till. Det här är ju dock den andra största domen i Skandinavien. Uppsala är självklart större. I det här glaset så har jag en Speyburn, 24 år gammal, från 1991, 46%. Oj. Långsam fruktevolution. Exotiska frukter, päron, polerad ek som skrider in och gör allt så här underbart komplext. Eftersmaken, rik, färsk, exotisk frukt. Praliner flätas in, till och med rökekon. Det här är underskattat, destilleri verkligen. Speyburn, i yngre åldrar kanske inte det du hänger på väggen, men den verkar trivas långlagrad. Absolutely fabulous. It's a dram for the holy king Olav. Come to Norway and have a taste of it.